att dra igång nästa samtal här på Globala torget på Bokmässan i Göteborg. Varmt välkomna allesammans, och idag är ju en dag när vi tittar lite extra på och diskuterar lite mer i detalj miljö- och klimatförändringarna, och inte minst hur vi också ska ta oss an denna gemensamma ödesutmaning som mänskligheten står inför. Och vi står ju inför att få en ny regering i Sverige, och vi har precis lämnat en valrörelse där just klimatfrågorna tyvärr lös alldeles för mycket med sin frånvaro. Och det är ju ett läge där vi kraftfullt och ganska akut måste skynda på den omställning av Sverige som helt enkelt måste till för att bromsa klimatkrisen och rädda den biologiska mångfalden. Det civila samhället, ja, vi vilar inte på några lagrar, utan vi står enigt i viljan att driva på politiken i denna gemensamma fråga och se till att omställningen också blir rättvis. Att arbeta tillsammans i breda allianser och nätverk, det kommer vara en förutsättning för att lyckas. Och därför har Palmecenter tillsammans med ett antal andra organisationer i civilsamhället tagit initiativ till en allians för rättvis klimatomställning. Det ska vi prata vidare om. Vi ska också tala om den kartläggning av de politiska partiernas klimatpolitik som Naturskyddsföreningen har gjort, om det upprop eller det krav på just en rättvis omställning som den globala fackföreningsrörelsen samlas kring. Och vi ska göra det tillsammans med Karin Lexén från Naturskyddsföreningen, Kajsa Unbom från Olof Palmes internationella center och också Ann-Katrin Dolium från Unionen. Och jag heter Anna Sundström och är generalsekreterare på Olof Palmes internationella center. Varmt välkomna allesammans. Men jag tänkte att vi faktiskt börjar med just att försöka reda lite i det här begreppet kring rättvis klimatomställning. Och som jag sa så är ju det ett krav som den globala fackföreningsrörelsen samlas kring. Så jag vill ställa den första frågan till dig, Ann-Katrin, om du kunde berätta lite grann för oss. Vad innebär det här med en rättvis omställning, och hur driver den internationella fackföreningsrörelsen på för att omställningen just ska vara också rättvis? Ja, tack för... Hörs jag förresten? Så, nu så hörs jag, känner jag. Jo, rättvis klimatomställning är framförallt från början var en påminnelse om att den klimatomställningen som ju började redan för flera decennier sedan, eller borde ha börjat för flera decennier, inte bara är en klimatomställningsfråga. Det här, vi har väldigt mycket fokus, och det märker vi även här i Sverige och i övriga Europa, mycket fokus just kring klimatomställningens tekniska och teknologiska aspekter. Vi glömmer bort att det här handlar ju framförallt också om människor. Människor i samhället och på våra arbetsplatser. Tänk Agenda 2030. Det finns en anledning varför det är 17 mål i Agenda 2030 och inte bara ett, som är mål 13 då, som specifikt handlar om klimatet. Utan det är alla 17 som behövs för att vi ska få fungerande samhällen. Och det här är ett fackligt begrepp som då just transition, som det kallades på 80-talet och myntades av de amerikanska facken inom industrin. Och det här var just med de stora omställningarna inom industrin och även klimatfrågorna som kom då, om att vad som behövs är att människor förstår och får vara aktörer i omställningar som berör dem. Det vill säga att man fortfarande vet att man kan ha ett jobb efter en omställning. Det vill säga rätten till och möjligheten till att få den utbildning eller omskolning som behövs för att ha ett jobb i en ny sektor eller i en ny bransch. Det är också rätten att känna trygghet när förändringarna händer och du kanske under en period inte kan arbeta för att ditt företag eller en hel bransch har försvunnit eller helt ställts om. Det vill säga socialförsäkringar, a-kassor och så vidare. Och tanken var just att om man känner den här tryggheten och att man får vara en aktör i den förändringen som man blir påverkad av, så kommer man också acceptera förändringen bättre.
Och den fjärde aspekten är som vi är just den globala fackliga rörelsen är att det här är ju en global fråga. Det är inget som händer bara i USA eller bara i Sverige, utan allt vi gör och våra företag påverkar ju arbetstagare över hela världen. Och det här är den stora rättvisefrågan. Och om man nu skulle säga vad det egentligen innehåller så är det ganska klassiska delar. Det är ju delaktighet, inkludering, ansvarstagande av de som styr i vårt land men också på företagen. Och också att transparens, att vi har insyn, att vi ser tydligt vad är det politiken i det här fallet tänker kring hur vi ska få den här delaktigheten människor i samhällena och på våra arbetsplatser. Jag avslutar där. Kajsa, vill du lägga till något? Ja, jag vill bara säga att det här är ju verkligen en plan som kommer från den fackliga rörelsen, som du sa. Men också att fler har ju sen insett att det här är en väldigt bra idé och hakat på. Så att jag skulle vilja sätta det här i kontext, att vi har den här ganska breda uppslutningen nu kring att vi ska ha en rättvis klimatomställning. Genom att bara backa bandet några år och titta på vad den fackliga rörelsen var då. Och då tycker jag att man kunde se att så det var inte särskilt många i de svenska facken som förstod att klimatet är en fråga som facket måste engagera sig i. Och om man tittar på miljörörelsen så tycker jag också att man hörde inte så mycket att det nämndes att människor har olika villkor, att vi måste se till att folk inte behöver vara oroliga för sina jobb och sådär när vi ställer om. Så att det har funnits en liksom skepsis mellan de här två olika delarna som jag nu tycker vi ser mindre av, att vi har tagit steg närmare varandra. Och det är inte bara miljörörelsen och facket som liksom börjar liksom spetsa öronen kring det här begreppet, utan det är också andra som jobbar för ett mer jämlikt samhälle på olika sätt. Så att liksom uppslutningen ökar och jag vill verkligen slå ett slag för en bred tolkning av rättvis klimatomställning. Att det här är en potential till en gemensam agenda för oss där vi tillsammans kan verka för då ett samhälle som är mer jämlikt, som är bättre att leva i och som är inom naturens gränser. Absolut, och jag tänker Karin, du kanske också lite sådär Kajsa inne på det att liksom från miljörörelsen, hur ser ni då på liksom behovet av att omställningen inte bara så att säga är grön utan faktiskt också rättvis? Men det är ju centralt skulle jag vilja säga, och det stämmer säkert att den nordiska miljörörelsen, om jag får uttrycka mig så, inte har jobbat så mycket med den sociala och ekonomiska dimensionen av det här. Går vi till vår globala rörelse så har ju klimaträttvisa länge varit viktigt, och det märker man ju också i Parisavtalet till exempel. För att om man ska lägga till de här viktiga frågorna som ni pratar om så finns det ju också en stor rättvisefråga som handlar om att de fattigaste människorna i de svagaste länderna är oftast, vi kan bara titta på Pakistan som ett nyligt exempel, är de människor som drabbas allra hårdast men samtidigt har oftast bidragit minst. Och därför så finns det ju sådana aspekter också i Parisavtalet. Där finns det ju också en skrivning som säger att när länderna då bidrar för att nå klimatmålet så ska det ingå rättvisa aspekter vad gäller arbetsmarknaden och så. Så det finns ju med hela tiden. Men jag tror att vi behöver bli ännu starkare i att peka på att en rättvis klimatomställning måste också innefatta en omställning som gör att människor som drabbas i branscher och så får nya möjligheter. Och att det här är någonting som vi inte kan lösa var för sig utan som vi måste lösa tillsammans. Och det blev ju som en perfekt inflygning, Karin, till när du då säger att ja, men vi måste driva på hårdare, vi måste gemensamt också bli starkare i att lyfta rättviseperspektivet i omställningen. Och det är ju precis det, tänker jag, som är också bakgrunden till det här initiativet som bland andra Palmecentret har tagit initiativ till och där Naturskyddsföreningen och många andra nu också ansluter och där vi tillsammans bildar den här breda alliansen för en rättvis klimatomställning. Kajsa, vill du berätta lite grann om bakgrunden men också hur vi, ja, vad är det vi samlas kring och hur tänker vi oss arbetet framåt? Ja, men precis. Det här var ett initiativ som vi tog, några organisationer och några privatpersoner tog, för att vi var inspirerade av den här europeiska alliansen för rättvis klimatomställning som samlade en stor del av civilsamhället. Och då kände vi att så det här behöver vi också i Sverige. Och det vi utgår från det är ju att det här är ju, vi har ett sånt akut behov av omställning. Vi måste göra så mycket på så kort tid för att bibehålla planeten beboelig också för att se till att det här sker på ett schysst sätt. Så att när vi ser oss omkring så
så ser ju inte vi att den här omställningen pågår i Sverige tillräckligt. Vi vet ju att Sverige har en relativt progressiv miljö- och klimatpolitik jämfört med andra länder. Men det betyder ju inte att, vi, liksom, att det är tillräckligt. Så vi ser det som att vi måste driva på och se till att det här går bra till också. Och jag tycker att det här är så himla kul, för att det här är också en ganska historisk samling som jag ser det. Att liksom, miljörörelsen kommer samman med organisationer som främst jobbar för sociala och ekonomiska rättigheter bakom en gemensam agenda. Och som du nämnde så har vi medlemmar från flera delar av civilsamhället redan. Det är ju dels liksom Naturskyddsföreningen och Palmecentret, men också vi har fackliga i form av Handelsanställdas förbund. Vi har en fredsorganisation, vi har Sametinget är med, vi har Peaceworks. Och det är bara de som redan är med nu. Vi har ju också haft samtal och kontakter med så många fler. Och vi hör från alla dem att det finns det här behovet, man vill vara med. Så där gör vi nu en väldigt bred drive och bjuder in liksom feministiska organisationer, landsbygdsorganisationer, fler fackliga, antirasistiska organisationer, förortsorganisering, funkisorganisationer och så vidare. För att vi ser ju att alla de jobbar för grupper som påverkas av klimatkrisen och som måste ha en röst i omställningen. Ja, och om jag ska säga något kort om vad vi vill åstadkomma. Så är det helt enkelt att vi vill driva på politiken i Sverige så att vi får en rättvis klimatomställning här som också utgår från den globala rättvisan. Det är ju grunden. Och vi har ju väldigt mycket kunskap i den här i civilsamhället om hur den här omställningen kan gå till då, som vi vill bidra med. Till exempel, hur ska vi göra så att den blir jämställd? Så att när vi gör de här stora investeringarna som ska till på jobb och på utbildning och så, och infrastruktur, att inte kvinnor än en gång får en mindre del av kakan. Och hur ska vi se till att den här omställningen sker med ett klassperspektiv så att den som är ensamstående eller liksom lever på en låg pension inte får det sämre ställt för att vi liksom plötsligt höjer priserna på någonting och inte ser till att hållbara alternativ blir mer tillgängliga. Så det, vi vill verkligen bidra. Och vi tror också på den här strategin i en bred allians. Även om det, ärligt talat, det kräver ju en hel del pyssel att få ihop våra olika ståndpunkter, för vi är ju olika organisationer, så är det värt det. Och vi tror att det är väldigt viktigt att skicka den här signalen till folk att det här berör alla delar av samhället. Det här kommer att påverka alla människor. Ja, helt enkelt så. Så sitter ni här nu och också representerar någon organisation och tycker att det här låter väldigt spännande och att kanske ni och er organisation också är sugna på att veta mer och också delta i den här alliansen, så finns ofta Kajsa i Palmecentrets monter som ligger här bakom. Så då kan ni också efter det här samtalet passa på att prata lite om möjligheten att faktiskt också hänga på. Vi bjuder som sagt in väldigt brett och tror på tanken om att ju fler vi är, desto starkare är vi naturligtvis tillsammans. Jag nämnde ju inledningsvis också att ni inför valet, Karin, på Naturskyddsföreningen gjorde en granskning av partiernas politik. Kan du berätta lite om den granskningen och också vad ni kom fram till? Och då tror jag att det ska vara så att vi faktiskt också har en liten bild som vi vill visa. Ja. Ja. Den kommer ju vara lite svår att se då, men då ser ni att i alla fall att det också, Karin kommer gå igenom lite pedagogiskt, men ni kommer också, ni ser en länk där så ni kan också läsa vidare efter seminariet. Ja, men innan jag gör det så skulle jag bara vilja säga att det finns en dimension utöver allt det som du sa som också är väldigt viktig. Vi ser att det finns en global trend att både fackliga företrädare och miljöförsvarare hotas och får det allt svårare i väldigt många länder. Så det här är också ett initiativ som strävar efter att stärka demokrati och stärka medbestämmande och lyfta de frågorna, vilket är otroligt viktigt. Och det är viktigt också i Sverige. Så jag vill bara, förlåt Anna, men jag vill bara lyfta den aspekten också som är jätteviktig just nu. Varsågod, Kajsa. Ja, men jag håller helt med. Och i Sverige så vill vi verkligen också att det satsas på folkbildning jättemycket. Att det, liksom, man skapar fler forum för den här dialogen med medborgarna som vi verkligen behöver. Att man använder dem som finns, men också kanske skapar nya. Och det vill vi i civilsamhället såklart också hjälpa till med. Då ska jag gå över till den här ganska svåra ploppkartan. Men jag ska börja med att berätta att Naturskyddsföreningen har sedan 80-talet gjort valgranskningar. Och då har vi gjort så att vi har ställt ett antal frågor till de inkommande riksdagspartierna. Och sen har vi då följt upp de frågorna efter en mandatperiod och sett hur mycket de har levt upp till det som de har lovat. Och sen så ställer vi nya frågor inför nästa
valomgång. Så att vi har ett ganska långt liksom rekord bakåt i tiden i att göra ungefär likadant. Och det har vi gjort i år också. Vi har tittat på hur de olika partierna har levt upp till det de sa att de skulle göra. Och sen har vi tittat på vad de vill göra framåt. Och då är det såklart så att det här är de frågorna som Naturskyddsföreningen tycker är viktiga. Och det är frågor som handlar om klimat, det handlar om biologisk mångfald, det handlar om grön ekonomi, hållbar konsumtion och så vidare. Och det som oroade oss när vi såg på resultaten, det var för det första så såg vi att ambitionerna hade sänkts jämfört med 2018 hos framförallt de stora partierna. Och både Moderaterna och Socialdemokraterna lovade mindre inför nästa val än vad de hade på något sätt lovat inför valet 2018. Och sen så ser vi också att mycket har hänt. Det har varit en väldigt tuff tid, det tror jag man måste erkänna. Först med covid och sen med Ukraina-kriget. Men istället för att ta chansen att se att genom att försöka fasa ut fossila drivmedel och fasa ut den fossila energin så fort som möjligt, så blir vi också oberoende av höga priser som skapas av skurkstater, så har man agerat helt annorlunda. Så att med det som bakgrund så ser vi också att det såg inte så bra ut bakåt. Om vi nu tittar framåt och tittar på de partier som förmodas bilda en regering eller som ingår i regeringsunderlaget, så är det ganska oroande. De här, ni ser det partier då från Vänsterpartiet till vänster och till Sverigedemokraterna till höger. Och den stora bromsklossen när det gäller all miljöpolitik är förstås Sverigedemokraterna. Men Kristdemokraterna har verkligen sänkt sina ambitioner inför det här valet. Och det har även Moderaterna gjort när det gäller en hel del på klimatområdet. Det finns vissa saker som man säger att man vill göra. Man pratar om att man vill stödja gröna bränslen, elektrifiering, differentierad vägavgift och så vidare. Men slutsatsen är att takten kommer minska i omställningen om de inte steppar upp och lyssnar på alla som säger att de vill ha en kraftfull klimatpolitik. 7 av 10 svenskar säger i en färsk SIFO-undersökning att de vill att Sverige ska vara ett föregångsland, att de vill att politiken ska ta ansvar. Och då förstår inte jag varför det måste se ut så här när vår politik svarar. Det är som att det är ett glapp mellan vad väldigt många vill i Sverige, vad näringslivet vill, vad kulturpersonligheter vill, vad forskarna säger att vi behöver göra och hur politiken tänker leverera. Allt för låga ambitioner visar er granskning. Vi gjorde ju också inom ramen för Allians för rättvis klimatomställning en enkät och ställde inför valet frågan till alla riksdagspartierna: hur ser er plan ut för att genomföra en heltäckande och rättvis klimatomställning? Och just i det här tog vi då också lite extra fasta på den här rättvisa aspekten i klimatomställningen och förslag för att också säkerställa det. Och vi lät också fristående experter granska resultaten. Och Anna-Katrin, du var ju en av dem som också genomförde den här och också analyserade resultaten. Berätta, går det i linje med det som också Karin och Naturskyddsföreningen såg? Ja, absolut. Det är väldigt lika i den trenden. Frågan var ju just om hur de tänker implementera en rättvis klimatomställning. Och vad som är väldigt tydligt är att de egentligen inte vet vad det betyder. För det är fortfarande den här teknikoptimismen och fokus på att våra svenska företag som absolut är tekniskt utvecklade och progressiva och innovativa, men att de ska rädda världen någon annanstans och så vidare. Det vill säga, ingen av dem refererade ens till att det här faktiskt, som Karin sa, står i Parisagendan. Om man inte känner till något annat dokument som handlar om rättvis klimatomställning, som till exempel ILO-definitioner och annat, så åtminstone Parisagendan där det tydligt står. Men även man kunde referera till EU:s Green Deal eller det gröna givet där det tydligt också är, eller tydligt är det inte, men det står inskrivet att omställning ska vara rättvis, att ingen ska hamna utanför. Men just kopplingen mellan klimatomställningen än en gång
och att människor och samhällen påverkas är inte tillräckligt tydlig. Och samtidigt som vi faktiskt har satt mål, både nationella, europeiska och globala mål i den inriktningen. Och det här gör ju att man funderar lite på hur det kommer gå de här mandatperioden. För att det finns ingen tydlig plan. Och det finns det två saker egentligen man förväntar sig av politiken. Oavsett om man är ett fackförbund, en civilsamhällesorganisation, ett företag eller annat, så är det just tydlighet och långsiktighet. Och båda saknas helt enkelt, den här heltäckande politiska tanken. Jag tänker att detta gör ju att det blir ännu viktigare för oss i civilsamhället att verkligen mobilisera och trycka på politiken. Kajsa, din reflektion utifrån de här två granskningarna och de låga ambitioner som de visar. Och kanske diskrepansen också mellan det som ju Karin är inne på, att det faktiskt ändå finns ett väldigt starkt folkligt stöd för en kraftfull agenda. Mm. Nej, men jag tycker vi kan konstatera att politikerna har ju, de flesta i alla fall, har svikit sin viktigaste uppgift, och det är just den här långsiktigheten som du pratar om, Ann-Katrin, att de ska ha svar och idéer på de här väldigt stora utmaningarna som det är helt omöjligt för oss som individer att själva ta hand om. Samtidigt som de fortsätter ha koll på de här akuta kriserna som vi vet också har tagit mycket fokus. Och här har ju politikerna också liksom ett ansvar som folkbildare, att det här är ju väldigt stora lösningar som ska till, och det är många områden som hänger ihop och sådär. Så att de behöver berätta för folket att det här ska ske, och det ansvaret togs ju inte i valrörelsen, det kan vi verkligen konstatera. Och jag tror, precis som du säger, Karin, att det finns ju en väldigt stark opinion i Sverige som för liksom en klimatomställning. Och det, jag tror att folk längtar också efter det här ledarskapet. Men man saknar de här visionerna om vart vi ska. Det blir ganska ofta väldigt tekniskt, och liksom just det här, att det här berör människor som du är inne på. Man pratar inte om det på det här mänskliga och sättet, som att det här är ett stort gemensamt samhällsprojekt och faktiskt politikens viktigaste uppgift då, nu de kommande åren. Karin, jag tänker också utifrån då de här, ja men lite, du sa att det var sänkta ambitioner till och med, och vi har ju nu regeringsförhandlingar som pågår, inte heller i dem så ser vi direkt att klimataspekterna får någon framträdande roll. Vad innebär valresultatet och vilken politik kan vi vänta oss, och inte minst vad kräver det av oss i civilsamhället, tänker du? Ja, jag glömde att säga att det finns ju ett litet parti i den här koalitionen som ändå har högre ambitioner, och det är Liberalerna. Och de har intressant nog också högre ambitioner när det gäller att skydda och bevara biologisk mångfald. Men jag har ju inte sett att det är de frågorna som de riktigt lägger på bordet nu när de förhandlar. Det skulle jag hoppas att de gör. Jag tror också att det finns några andra saker som kan bli intressanta nu, och det är ju att Sverige ska gå in i ordförandeskap i EU. Precis som du var inne på så har Sverige verkligen legat i framkant när det gäller klimatomställningen. Det finns andra frågor på miljöområdet där vi inte alls svarar upp, men på det området har vi legat i framkant. Men vi håller på att sacka efter, och inte minst i det politiska ledarskapet, där vi ser att många andra europeiska länder, de kliver fram, de tar i energikrisen på ett helt annat sätt. De vågar prata om energieffektiviseringar på det sättet som Olof Palme gjorde på 70-talet till exempel. Som vi inte hör de svenska politiken, förutom Miljöpartiet får man väl säga, pratar om. Så inför liksom den nya mandatperioden så ser det ju otroligt svagt ut, och därför så behövs den här breda kraftsamlingen. Och det kommer liksom, jag tror framförallt, eller det finns många olika saker vi behöver göra, men vi behöver skapa en annan berättelse. Vi behöver bryta myten som säger att det inte spelar någon roll vad vi i Sverige gör. Den planterades av Sverigedemokraterna och sen tagits över av flera andra partier, att Sverige är så litet land, det spelar ingen roll vad vi gör. Du ska inte behöva göra någonting själv. Och på det sättet så tar vi också ifrån människor känslan av att det spelar någon roll vad man gör. Det spelar roll vad var och en av oss gör, både i vårt privata liv. Man måste inte moralisera, man måste inte ha massa pekpinnar. Men man kan förklara för människor att
den här omställningen kan leda till ett gott liv inom planetens gränser, en bra framtid, inte bara för oss och våra barn utan för resten av världen. Så vi behöver jobba mycket med den berättelsen och använda oss av den som en utgångspunkt för att trycka på politiken. Det tror jag är jätteviktigt. Alltså om vi fortsätter som vi gör, så vi har 10 år på oss att minska, och om vi fortsätter som vi gör idag, så om 10 år så är klimatbudgeten slut helt enkelt om vi ska klara av att nå Parisavtalet. Och här finns ju också en annan viktig rättviseaspekt som jag också vill skicka in här i vad vi vill förvänta oss av den svenska politiken. För om vi bekänner oss till klimaträttvisa, då måste vi också se, som det står i Parisavtalet, att för att ge fattiga människor möjlighet att utvecklas, för att ge dem en möjlighet att få ett bra samhälle, ett fossilfritt samhälle, så måste vi stå tillbaka. Vi måste minska våra utsläpp snabbare. Och det är därför som Naturskyddsföreningen i våra mål har en skarpare målskrivning än om man bara liksom tar jämnt över alla på vad det innebär att nå Parisavtalet. Och det är också väldigt viktigt. Men jag är oroad över att inte klimatkrisen fick ett större genomslag i valet. Jag är oroad över de signaler som skickas också till näringslivet som har steppat upp, som vill ligga framkant. Men precis som du var inne på, om det inte finns en tydlig riktning, om det inte finns tydliga mål, då blir det också väldigt svårt att vara progressiva. Och jag är också orolig för de signaler som skickas till alla som jobbar, att det skulle vara ett dåligt liv med den här omställningen, istället för att peka på alla fördelar. Tack så mycket. Ann-Katrin, från ditt perspektiv, från den fackliga rörelsen och unionen som du representerar, vad har ni för förväntningar och vad, utifrån det valresultat som vi nu ser, och hur vi kan driva på tillsammans? Om vi nu tittar på lite hur de partierna som nu blev valda, så som jag sa tidigare, så är det väldigt tydligt att rättviseaspekten inte finns med. Däremot, vad som kan ses som positivt är att åtminstone två partierna, det vill säga KD och L, säger att de står bakom den svenska modellen. Och det, självklart tycker vi det är väldigt bra. Och det är ju så som Sverige har kommit över och fått fungerande omställningar i historien. Men vi tycker inte att det räcker, ju naturligtvis inte. Politiken måste ju vara tydliga just gentemot hur ska vi uppnå de här ganska svåra målen när det gäller klimatomställningen och att hela arbetsmarknaden ska följa med. Det är ingenting man kan göra per företag, även om det är där vi framförallt kommer att agera naturligtvis. Det vill säga att arbetstagare på företagen och branscher som ställer om, redan har börjat att ställa om och kommer att ställa om, får inflytande, får kompetensutveckling och får vara en del och känna sig säkra i att de inte kommer just lämnas utanför, för att referera till EUs gröna giv. Vad som är oroväckande också, att ett av partierna rent ut sagt sa att varför pratar ni om arbetstagare när vi frågade om klimatfrågan? Det vill säga att det finns i vissa fall ingen koppling alls i något som så fundamentalt kommer att förändra hela våra liv, oavsett om det är på arbetet eller i våra egna samhällen. Och det här gör ju att på något sätt så krävs det också utbildning. Till exempel efter franska valet så fick ju alla nya ledamöter utbildning i just klimatfrågor. Det kanske vore någonting som vi kan se till att det händer. Men åtminstone så måste vi fortsätta så som det har hänt redan. Flera som har varit ute in både i media och andra och tryckt på att vi kräver mer av politiken, tydlighet. Vi kräver att vi vet vad är det som kommer främjas framöver så att man kan agera, och vad är det som för någonting som politiken anser inte hjälper Sverige i det här fallet att komma till de målen som vi har satt upp för oss själva. Det har varit företag till exempel, det har varit civilsamhällesorganisationer och även fackliga organisationer. Och att vi fortsätter med det och ställer krav. För ett av delarna i en rättvis klimatomställning, det är ju just ansvarsutkrävande. De yttersta ansvariga för att ge oss ledning, det är väl ändå den politik vi har. Sen om den är på nationell nivå eller på Europanivå. Bristande
ambitioner och också bristande kunskap om de här frågorna hör vi från både Ann-Katrin, förlåt, och Karin. Det blir så konfunderat när det är Karin, så blir Ann-Katrin och Karin. Men Kajsa då, för att förvirra namnleken ännu mer. Utifrån då både den bristande kunskapen men också de bristande ambitionerna, vad är det lite mer konkret då som vi ser framför oss att den här alliansen för en rättvis klimatomställning ska så att säga kräva av politiken och driva på för? Och vi har 7 viktiga områden. Ja, precis. Vi i den här Allians för rättvis klimatomställning, vi håller just nu på att formulera en appell som vi ska skicka då till den nya regeringen och till de nya riksdagsledamöterna. Och det här är ju våra krav på vad vi vill att de ska plocka upp i sin politik direkt när de börjar jobba. Och jag ska säga att det här arbetet pågår, så vi håller på att enas om detaljerna. Liksom. Men jag kan dra igenom lite övergripande de här 7 viktiga områdena som vi ser att politiken behöver hantera. Och de ser vi här. Och det första är ju naturligtvis det vi har varit inne på, att takten måste öka. Och där är det tyvärr så att nu Sveriges utsläpp ökade ju förra året, så att vi går ju åt fel håll till och med. Och där är ju klimatforskningen otroligt enig om att det här behöver ju accelerera för att vi ska ta vårt ansvar också som ett rikare land. Och vi tror ju på att det vore väldigt användbart att ha det här verktyget, en rättvis koldioxidbudget för Sverige som utgår från då vår globala del av kakan som är kvar. Och visar hur mycket vi måste minska år för år. Det skulle öka takten, tror vi. Och sen vill vi också att det ska synliggöras då hur alla sektorer ska bidra, så att det inte blir så liksom en sektor har en plan och en har en plan, men ingen sitter med den hela bilden. Plus att vi såklart vill att liksom alla Sveriges utsläpp ska räknas, så att vi ska snabbt ta fram förslag på hur konsumtionsutsläppen också ska minska. Nummer 2, det här är kanske vår minst sexiga rubrik, förbättra styrning och samordning, men det är ju ändå viktigt. Vi vill ju att regeringen ska organiseras för att kunna samarbeta för en rättvis klimatomställning. Och vi vill också att den ska använda liksom, politikens kraft, att den ska ställa krav på alla myndigheter och departement att prioritera de här frågorna. Det ska vara väldigt tydligt gentemot kommuner och regioner att liksom, nu måste ni steppa upp det här arbetet och stötta de som redan gör det, för det pågår ju mycket lokalt. Och vi vill också att man ska mäta så att vi faktiskt lyckas med den här rättvisa klimatomställningen genom att plocka upp de här måtten på välstånd som Sverige faktiskt redan har. De ska bli viktigare och liksom visa att vi är på rätt väg. Nummer 3, det är den här demokratiska aspekten som vi varit inne på, att folket måste ju också ha insyn och kunskap om den här omställningen och möjligheter att påverka den. Och där finns det ju väldigt mycket en tradition i Sverige av folkbildning som vi, och nu är det dags för en stor ny våg av det. Och mycket med dialog i samhället på lokal nivå och på nationell nivå. Och vi vill också verkligen slå ett slag för samernas rättigheter att ha ett meningsfullt inflytande. Och vi har ju Sametinget med oss i alliansen som har massa förslag på det området. Nummer 4, utjämna klyftorna. Och där är det ju till att börja med den här klimatojämlikheten som vi måste få bukt med. Det vill säga att de rikare grupperna i samhället även i Sverige står för så mycket större utsläpp. Och det måste vi titta på för att effektivt kunna få ner utsläppen. Och där finns det olika sätt att lösa det på, som att till exempel ja, men att den som släpper ut betalar och att man då tar de här intäkterna och omfördelar det så att människor får råd med mer hållbara alternativ. Och vi ska också förstås se till att landsbygden får det bättre, inte sämre av omställningen. Den ska vara jämställd som vi var inne på. Och vi ska också se till att de grupper som idag är mer utsatta står i centrum för den här omställningen, att de ska få det bättre. Nummer 5, det har ju du förklarat väldigt väl, Ann-Katrin, med liksom att trygga Sveriges arbetstagare. Och vi tycker ju att regeringen ska ta fram en nationell jobbplan så att man har koll på liksom var väntas jobb försvinna i de här väldigt utsläppande sektorerna. Och var kommer nya jobb att komma till? Och var är det regeringen måste investera för att liksom skapa de här nya gröna jobben? Och vi vill också att man ska motverka diskriminering så att de grupper som idag inte får lika tillgång till jobb och utbildning får det. Och sen ska det också såklart göras väldigt mycket för kompetensutvecklingen så att folk får de här kunskaperna som vi behöver för att bidra i det här fossilfria samhället på våra jobb till exempel. Och vi tycker att arbetsgivarna ska få i uppdrag att ta fram omställningsplaner tillsammans med facken. Och såklart att liksom de sociala trygghetsnäten ska stärkas så att de håller när vi då ska ta de här kliven från kanske jobb till jobb eller sektor till sektor.
Den sjätte punkten, investera i omställningen, det känns ju ganska självklart. Det behövs stora satsningar och de kan vi också göra. Vi ska satsa på människor, vi ska satsa på natur, vi ska satsa på infrastruktur och vi ska satsa på teknik. Och vi ska verkligen fullt ut använda kraften i de offentliga finanserna. Vi ska se till att upphandlingar går schysst till. Vi ska se till att de offentliga subventionerna och investeringarna, till exempel pensionspengarna, hamnar på rätt plats. Det ska inte stötta fossil industri eller folkfördrivning i Mozambik till exempel, utan det ska gå till en rättvis klimatomställning. Och den sista punkten är väl kanske allra mest relevant för oss här på Globala torget. Och det är ju att Sverige måste också stötta en rättvis klimatomställning internationellt. Och där ser vi att liksom många länder i det globala syd står för en enorm utmaning när det gäller rättvis klimatomställning. Det är ju inte bara att de som vi ska få ner utsläppen väldigt snabbt, utan de ska ju också avskaffa fattigdomen och se till att alla får sina behov tillgodosedda. Och de ska göra det här i länder som många gånger drabbas otroligt hårt av klimatkrisens konsekvenser redan idag, med enorma kostnader till följd. Och det här är också en kris som du var inne på, som de nästan inte i många fall har bidragit till, utan det är det globala nord som har orsakat den här krisen. Och jag vill också säga, apropå vårt ansvar här, att det här är också ekonomier och demokratier som har underminerats under många hundra år genom kolonialismen och genom liksom de här väldigt ojämlika globala relationerna efter det också. Så att det är stora rikedomar som har strömmat från syd till nord. Och det är ju en av anledningarna till att vi nu också har ett ansvar för att bidra till omställning i det globala syd. Så att liksom lite konkret, de punkter som vi jobbar för där, det är ju absolut att försvara biståndet, att det ska vara 1%, och det ska också satsas på nytt klimatbistånd utöver det. Och vi ska också verka som en stor givare, liksom, som Sverige faktiskt är i de här stora klimatfonderna, för att stödet blir bättre, för att det når fram, för att vi också ska vara med och ta ansvar för de förluster och skador som det globala nord just nu inte vill prata särskilt mycket om. Och vi ska också se till att alla har liksom sociala trygghetsnät och fackliga rättigheter, såklart. Och ställa krav på företag att de ska ta ansvar för miljö och mänskliga rättigheter. Och sen använda vår roll i EU då, nästa år, att driva på jättemycket inom EU för det här. Tack så jättemycket. Och ni som har varit med oss på Globala torget här tidigare vet ju att vi också har pratat om biståndet och den oro som många av oss nu känner inför att det också tillträder en regering som redan på förhand har aviserat väldigt, väldigt stora nedskärningar i det svenska biståndet. Och naturligtvis finns också en oro till här hos oss att det också kommer att drabba det svenska klimatbiståndet. Så där har vi också en uppgift som civilsamhälle och förstås också inom ramen för den här alliansen att fortsätta att driva på det. Vår tid håller på att ta slut. Jag tänker bara jättekort att ni som en sista fråga ska få svara. Alla här nu som känner att men det här, vi måste ju verkligen kraftsamla. Jag vill också bidra. Hur gör man då? Har ni något tips? Karin, först. Ja, men engagera dig både för internationell solidaritet och för klimatet. Man kan om man vill förstås vara med i Naturskyddsföreningens arbete. Vi kavlar upp ärmarna för att verkligen slåss för både klimat och klimaträttvisa framåt. Men engagera dig, läs på och prata i den miljö som du befinner dig i. Alla bäckar små räknas. Ann-Katrin. Ja, 3,5 miljoner svenskar är redan med i ett fackförbund som antingen inom LO, TCO eller SACO och blir förtroendevald på sin arbetsplats för det fackförbund man tillhör är ett väldigt konkret sätt att arbeta med frågor idag med kopplade till hållbart företagande eller hållbar utveckling på olika sätt. Så kontakta ett fackförbund eller klubben på där ni jobbar och fråga att hur kan jag göra och vilka uppdrag och uppgifter finns det som är just kopplade till de här. Till exempel så kan jag ju nämna att Vision, de kanske finns några visioner här, har ju etablerat så kallade klimatombud till exempel, väldigt konkret. Inom unionen som jag representerar, det vill säga då privat
privata tjänstemän, och vi är också störst inom civilsamhällesorganisationer ska nämnas också, så har vi också flera uppdrag både på nationell och internationell nivå som man kan engagera sig i väldigt konkret för att både lära sig men också konkret arbete. Och inte att förglömma också, om man är student fortfarande, så har Union to Union, som är LO, TCO och SACOs gemensamma utvecklingsorganisation för samarbete i Latinamerika, Asien och Afrika, praktikplats regelbundet, som också är otroligt uppskattat för just på väldigt konkret sätt vara ett land och bidra till just en rättvis klimatomställning. Toppen, Kajsa, avslutningsvis. Ja, nej, men jag misstänker att alla som sitter här kanske är med i massa olika organisationer eller till och med jobbar på en. Och jag tycker att ni ska gå tillbaka till er organisation och lyfta den här frågan. Vilken pusselbit i en rättvis klimatomställning är det just vi kan bidra med? Och sen nämna för dem att det finns en ny svensk allians för att jobba med det här, och ska inte vi gå med i den? Men vi tror verkligen att vi behöver fler oväntade samarbeten, och vi vet ju att vi blir klokare och starkare tillsammans. Och det är klart att ni ska gå med i, och som sagt, vill ni ha mer information om klimatalliansen så finns det också, eller allians för rättvis klimatomställning ska jag säga för tydlighetens skull, så finns det naturligtvis på Palmecentrets hemsida palmecenter.se. Stort tack till panelen Kajsa, Ann-Katrin och Karin.